Sådär. Bra! Nu är vi igång och vi kommer att köra alltså en League of Legends-match mellan Offerta och EA. Så vi håller bara på att avsluta lite grejer här och försöka få igång så att allt fungerar som det ska. Så om ni bara ger oss 2 sekunder till. Ge mig, okej, okay, mer än 2 sekunder. Ge mig 37 sekunder så återkommer jag här. Okej, okay. Det blir lite mer än 32 sekunder. Jag kunde inte hålla mitt löfte. Men så här. Att alldeles snart så ska vi köra. Det som är, det som dröjer, det är att det blev lite, tyvärr, lite fel med kontona. För att det är så att Europa har nämligen fler servrar än bara, ja, en. Och ena laget hade på nord och det andra hade hälften av spelarna på väst. Men nu håller jag på att fixa det. Och det är så att min kära son som faktiskt har ett konto på level 27 lånar så snällt ut sitt konto till det ena laget då. Så att vi kommer att få schyssta lag ändå. Så det är inte bara massa level 1-gubbar som kommer springa omkring. Och så här, upplägget ikväll. Det är att som vi ser här så kommer vi se Mumble här. Blub, blub, blub. På den här servern kommer vi ha 2 lag. Och båda lagen kommer sitta och snacka. Och tanken är att Totally Moo, som är då en kommentator i Heroes of New World, är med oss här ikväll. Och kommer att kommentera då med sina expertutlåtanden. Och det jag gör då är att jag hoppar mellan lag A och lag B. Så vi kan lyssna lite på hur de, ja, vad de säger när de spelar helt enkelt. Så det blir inte den här traditionella turneringscasten där man bara har kommentatorer förstås. Utan det är lite kul att få höra hur spelarna tänker, vad de säger och så vidare. Sen kommer självklart då Totally Moo att ge sina analyser och jag kommer förmodligen att få jättepanik när någonting händer väldigt häftigt. Men vi kommer se högst upp till höger här borta. Nu ser ni kanske inte min mus jättetydligt, men högst upp till höger här borta så kommer vi alltså att ha, där kommer det stå tydligt vem det är som pratar i Mumble. Så då kommer ni få se vem som pratar i vilket lag. Hoppa in i de olika lagen, så att vänta bara lite till så kommer vi köra igång.
Should have set a password. Yeah, just couldn't be bothered. Well, I'm gonna add bots to this game. Who the hell's Blase? Do you want to close this and do a password protected one? Nah, I've got bots. No one can join now. Ja, stor monster. Fick du meddelande från oss, eller? Ja, nu ska vi se. Jag har fått två stycken här. Perfekt, jag ser till alla andra också. Awesome. Bigge, joinar ett lag. David, det jag fick av dig funkar inte. Ja, Liam med stort L då. Det funkar. Nej, vänta. Det är jag kan inte alls. joina ett fullt lag. Varför står det basic på vissa gubbar? Det bottar. Jag har koll. Nej, men Liam, alltså det är det kontot jag fick. Ja, LHSK. Eller vad tänkte du där? Nej, alltså kontot jag fick och låna. Ja. Liam FR. Alltså det är det användarnamnet jag har på LOL. Jaha, nej, men LHSK, det är den du ska ge. Jaha, sorry. Så får jag över den andra Figge i rätt lag också. Lusse, är du inne i spelet? Jajamän, jag är spectator. Då kan du invita mig om du vill, innan friends list. Kan jag? Hur då? Kan du? Genom att högerklicka invite to game borde funka. Nej, det är utgrå. Skum. Jag förstår inte riktigt, UIn i LoL, den är väldigt otymplig. Ja, lite grann. Nu gör vi, nu ska vi inte göra någon reklam för Heroes of New Earth. Nu ska vi köra LoL och det ska vara jävligt kul. Det är lugnt, jag kör Dota 2 mer än hon ändå. Men boys, jag kan få en invite eller? Ja, vi ska se. Biggen, över till vårt lag. Det du ska bjuda in, det är LHSK. Jag skrev det. Okej, och sen Totally Moo. Med ett L. Med ett L, ja. Så det är väldigt rätt stavat. Totally Moo. Lite fint. Nu ska vi se. Och så var det LHSK. Så. Hjärta Jonte. Fint namn. Visste inte att man kunde ha mellanrum. Nu ska vi se. Och Totally Moo ska in i spektrum. Och så var det en till. Nu ska vi se. Frisell. Kickan. Så, done. Så ja. Var jag som ser Fnatic Jonte som ett, eller jag ser alla som level 1. Ja, alla vi level 1, utom två tror jag, eller... Ja, men då innebär det ju som sagt att ni kommer inte ha tillräckligt med champs för en draft pick, så att det här är helt meningslös övning just nu. Fast alltså, ni... Men vem är level 1? För någon kan ju ta mitt konto då, jag är ju level 17 ändå, det är ju bättre än ingenting, så kan jag ta på någon skitkonto för att späcka. Det är lugnt, vi kan köra level 1. Men då kan vi inte ha draft pick för ni har inte tillräckligt med champs. Eller så bannar ni inte de som är weakly. Kör igång en draft pick med för få champs. You need 14 champions for draft picks, so I guess we'll have to do blind. Yep, okay. You need 16 even. Ja, jag har två till och med bara. Så mitt konto hjälper inte. Hur många gånger? Available. Men jag menar, behöver du göra draft pick i custom game? Köra, nej, liksom. Behöver man inte. Men nej. Vi kommer inte kunna göra det. Men det är ju ställt på det nu. Ja, då får vi göra om. Ja, gör om. Sätt nej, du ljuger.
Men de har inte gjort det här smidigt i LoL, det ska jag säga. Nej, alltså det är ju lite så här opraktiskt. Man kan inte klicka på någon join game heller, utan man måste hitta gamet. Det finns ingen sökfunktion och... Badlers. Ja, det är ju fruktansvärt. Det var de har ju hur mycket pengar som helst, så varför lägger de inget på att liksom göra det lite... De är upptagna. Du svarar just på din egen fråga. De behöver inte göra det lite precis. Bättre, de har redan hur mycket pengar som helst. De rullar i pengar. Ja, men det är fruktansvärt. Det är brott mot mänskligheten. Vi borde göra en 30 minuters YouTube-video för att stoppa dem. Men hallå, ska det inte vara ett tournament draft? Ska vi bara köra blindpick eller? Det går inte att göra tournament draft för att det finns level 1-konton. Alla måste ha level någonting och massa jävla hjältar. Ja, ah, okej. Okay, okay. Hade det varit hon? Åh, gud. Det är inte nu alltså. Jag måste väl säga att nu har jag spelat LoL ett tag. Bara för det här då. Och hon är fan är mer bekväm här alltså. Jo, men det är bara man får välja mellan bra eller kul. Ärligt talat, LoL och hon är både jävligt kul och både jävligt bra. All right, Fnatic, Jonte och Totally Moe. Still waiting. Biggen kommer över. Vänta på en invite. Det står pending på dig. Ja, ah, där fanns det tre till. Biggen, ja, så ja, tack. Sådär. Men är tackar alla offertas gubbar nu level 1 bara? Nej, alla förutom jag som fick låna. Och jag är sämst, så att... Det ska bli fruktansvärd genmatch här alltså. Du får bära på matchen, du får bära laget. Okej, i vanliga fall så skulle vi alltså ha en draftpick här. Ni glömde invita Nico. Läkaren. Okej. Men nu inför, för nu sitter ju folk och jaha, tittar. Det är någon random där. Vad är det för PV på gamet? Inget alls just nu. Ska vi andra just köra utan smidigt. Runor och utan masteries eller hur ska vi göra? Ja, alltså det är väl om ni kör med då blir det väldigt stor fördel, eller hur? The fuck coming in? Tim, did you put the password in at the end of your name? The game nope. Name? No. Nope. Why does it say game ASF ASF? Because I couldn't have two games at the same time called Storm Monsters game. Haha, gotcha. So there's no password at all, and kicka I have dragon, sent an dragon. Invite. Vad fan, kan folk bara komma in alltså? Jo, men buggar för läkaren. Försök att invita den igen. Kicka. I'm kicking. Kicka läkaren. All right, all done. Guys, clear Nick and everybody else. Let's just clear our rune pages and masteries. No, play with him. Okay, we'll play with him. They're manning suit up. Suit yourself. All right. Can we get a private channel in Mumble as well? Yep. Innan vi byter våra kanal så jag visar att vi kan ju säga att EA stannar i team A och offerta byter till team B och så hoppar jag totalt emot till ett helt annat kanal och så kan ni börja ja, pilla på era grejer och så kör vi igång matchen. All right. Ja, okay, cool. Inte good pilla luck. På de grejerna. Jag för länge sedan. Okej, okay, vi kan hoppa in i start. Ja, säger jag till mig själv här. Men jag antar att totalt emot kommer att där kommer du, härligt. Här har vi mig igen. Va, ska bara ta bort min push to talk här också. Jo, men det blir ju lite så här halvotympligt. Så egentligen nu så skulle vi se en draft pick där de får välja tre stycken. De turas om va, eller hur? Jävlar, ja precis. Om det är som i hon så turas de om för att banna då. En hjälte var och sen får de picka. Det verkar vara lite olika i alla tre spelen för i Dota... Så är det så i Captain's Mode så får man ju först banna tre hjältar, sen pickar man fem, sen bannar man tre till, sen pickar man fem om jag minns rätt. Medan i hon så bannar man åtta hjältar först, alltså fyra var, och i LoL så är det väl tre eller fyra man bannar också. Okej. Okay. Men, oj oh just nu är det ju blind pick så vi säger vad de väljer, men de vet ju inte vad motståndarlaget väljer. Eller hur? Precis. Och så hur länge har streamen följt med här? Hur mycket vet de om? They know everything.
Nej, men jag drog på igång för typ 5 minuter sedan, så de har ju lyssnat lite grann bara att de kommer köra. Men du kan ju ändå dra en till förklaring. All right, men då kan vi börja från början. God kväll streamen, AVGL-streamen antar jag att det är vi är på just nu. Det här är då en showmatch mellan EA och Offerta, om jag minns det rätt, i League of Legends. För att få lite variation här till, ja, vad vi visar egentligen. Så eftersom, ja, nu verkar de ploppa ut igen, så det får starta om. Men helt enkelt så verkar det som vi har EA-teamet som är mer än erfarna, och Offerta-teamet som alla är level 1, vilket innebär att man inte har spelat någon gång innan, kan jag anta, eller att det är helt nya konton. Så det kommer antagligen bli en, kan hända, om man tittar på produktionsnivå, att det blir en relativt ojämn match. Men å andra sidan, Offerta kanske är riktigt duktiga, bara låtsas. Har ett nya konton, så vem vet. Det vore jävligt härligt om man sitter och mörkar hela tiden. Det har varit riktigt trevligt. Men för att introducera mig själv så är mitt namn John. Kallas också Totally Moo och jobbar för Fnatic inom Heroes of New Earth. Bland andra. Ja, sen... Ja, vad gör jag mer? Jag är en bra person. Jag har nyligen börjat med en grej som är AVGL här i Göteborg. Där jag bor, vid den där. Lilla fina fiskehamnen. Där vi ska täcka en säsong av som börjar om några veckor. Så det är väl lite det också därför jag ploppar in här. För att vinka och säga att det kommer... AVGL blir större. Precis. Jävligt snabbt. Alltså, dels, nu ska börja på en tredje säsong, va? Prispotten går bara upp och upp. Det är större och större företag. Och intresset sprider sig, det är jävligt kul att se. Det är fruktansvärt roligt. Det är... Ja, sen nu, vi sprids ut till Europa, så vi kommer börja köra internationella matcher. Och nej, det blir riktigt kul det här. Du ska göra, så ni ska helt enkelt ta er ut i Sverige. Ja, vi har i England och Tyskland just nu. Så att tanken, vi kommer att göra en typ en liten så här Champions League av AVGL. Oh, jävligt kul faktiskt. Ja, faktiskt. Du har lite skrap på din mic. Undrar om du kan sänka någonting. För att den liksom, den skär sig lite. Du hörs jättebra, men den skär sig lite. Skär sig, vänta. Ska se om det är något med mumble-inställningar. Nu valde de hjältar mycket snabbare. Så har vi Nautilus. Jag hatar Nautilus själv. Åh, vad är den snubben, är tung. Nu vet jag inte vilka gubbar som... Jag lirar ju inte Dota alls. Jag typ sniffade lite grann på det bara. Och jag vet inte egentligen hur många hjältar som har en respektive i Dota. Men jag vet att Nautilus är jävligt jobbig. Hur är ljudkvaliteten nu? Du måste bara fråga in hela svar här. Det har varit bättre, men det är fortfarande när du kör en hög ljud, då blir det så här lite skrapigt bara. Det var konstigt. Jag har upplevt det med Mambo förut. Jag ska försöka pilla lite fram och tillbaka när det spelades igång. Ja, men nu låter det. Det när du kommer nära. När du säger då kommer det till. Ja. Okej, men då kan det vara brusfritt. Ja, just det. Satan, blåste jag om datorn. Okej, jag måste ta och pilla på det. Men i alla fall, det är mycket mer så i LoL att det är fåtal. Alltså, ditt koncept de har tagit från Dota och sen ändrat det så att det ska passa LoL. Jag tror det knappt finns någon eller väldigt fåtal här som är helt utav kloner från en Dota-hjälte. Men det är helt enkelt så att de har tagit ett Dota-koncept och ändrat det så det funkar med LoL. Så ärligt talat vet jag inte om det finns någon hjälte som är en rent utav Dota-klon. Men om du... Finns det någon koppling till dem, så du kan säga typ Riven är lik bla bla bla. Alltså det måste finnas någon liten... I alla fall... Ja, absolut. Det finns ju alltid en mekanik som är helgående bakom en hjälte. Jag menar, det finns ju liksom en spell som definierar dem. Ja, till exempel som Mirana i Dota har liksom sin pil, det är hennes ja, main grej egentligen. Så det kan man ju egentligen se om man tittar på en hjälte. Om man tittar på detail information här. Det var på någon random. Lina, hon är ju inte så jättelik. Hon är lite, alltså... Jag måste hitta någon som är lik en Dota-hjälte nu. Och de har så jävla krångliga namn. Nu ska vi se här, men just det tittar jag på förut. Så här har vi, jag tittar på forumet. Ash till exempel är väldigt Drow Ranger, och det stämmer, för hon har till exempel frostpilar.
Och det är egentligen det, men hon har liksom hennes ändå out-attack frostpilar som gör Draw Rangers unikt. Det är ändå Draw Rangers i princip enda spel bortsett från hennes Silence. Men sen så, Ash till skillnad från Draw Ranger har ju sin pilsplitt om jag minns rätt. Och lite andra abilities runt det. Men det är det som är ändå en grundkoncept de har tagit. De kanske tittar på en dothjält och sen tänker... Vem är det? Det är någon lolhjälte som har en pil som kan skjuta jävligt långt. Som stunnar ju längre än åker. Ja, just det. Jag har sett henne. Är det Ash? Heter hon Ash? Det kan vara Ash som har den också. Som en blandning med Andra och Mirana. Då. För det är ju Miranas pil som ju längre än åker desto mer stunnar henne. Men jag får med att Ash pil till och med är global. Men det är liksom, det är sådana här små koncept de har tagit. Och för att försöka hitta Ash här. Ja, man kan inte klicka på dem själv. Man kan bara klicka på släkta. Nej, precis. Man kan bara... Exakt, det är lite sånt. Otymplig UI någon? Hade det varit hon? Så hade man kunnat gjort det. Är du säker? Ja. Nej, absolut inte. Jag jobbar inte med spelet. Nej, men... alltså, LOL och hon har ju båda dragit iväg åt helt andra håll. Medan båda släpptes för flera år sedan och de har blivit så sjukt annorlunda spel nu. Så det går inte ens, jag skulle inte kunna säga att man riktigt jämför med Dota längre. Det är liksom, de har helt andra takter, de andra hjältar, de andra strategier. Jag menar, LOL har ju ändrat på fundamentalistiska grejer som de menar på hur man junglar i LOL. De har ju lagt till liksom skillträd och runor och sånt. Okej, okay, man har inte skillträd och runor i hon? Det har man inte i hon eller Dota. Aha. De har ju lagt till den här femte passiva abilityn på varje hjälte. Som gör någon sån här extra liten grej. Som jag tycker är jävligt kul mekanik faktiskt. Det är nog det coolaste jag har gjort med spelet. Att det är liksom en... Det finns alltid en extra tankemekanik i spelet. Det är som... Vad heter den jäveln? Finns någon kille som har 4 stycken eldspels. Som har då att hans passiva grej är att när han gör en spel så sätter han eld på dem. Och då så får alla hans andra spels effekter. Som är så här extra pålagda effekter. Ah, okej. Okay. Och det som är intressanta med det då är liksom, okej, men alla pålagda effekter är olika. Så man måste liksom välja beroende på situationen vilket spel man gör först. För att den första spelen du gör kommer inte få sin extra effekt om man säger så. Så det är liksom, det är en extra tankenivå. Vilket jag tycker är ganska roligt. Ja, men det är ju så, men det är ändå kul att de har gjort det så pass likt men ändå olikt. För att som sagt, man kan ju ändå hoppa mellan de här spelen. Du kan ju gå in till honom och inte vara helt borta. Ja, absolut. Jag menar, jag som honspelare hade inte så jättesvårt. Jag menar, jag har bara kört ett 20-tal matcher LOL. Men jag hade inte alls svårt att komma in i spelet. Jag hade inte svårt att komma in i Dota heller. Så de var ju väldigt, väldigt lika till grunden. Det är ju MOBA-spel. Jag menar, du är en hjälte. Du ska ta koll på creeps. Du ska döda fienden. Det är ju väldigt, väldigt simpelt. Ja, just det. Och nu om vi kollar på Lila, får se, det är offerta. Du har Hjärta Jonte och Fri 3 någonting. De väntar väl på att den här gubben ska spana då. Och det är just för att de vill djungla antagligen då. Eller de vill hjälpa en av de här gubbarna djungla. Jep, det som är taktiken i LOL, som är ganska intressant, finns inte i Dota eller hon heller, är att man kan leasha djungelcreeps. Det vill säga att om du slår första slaget på ett djungelcreep så kommer den vara bunden till att försöka attackera dig och ingen annan i en viss tid. Så de creepsen som normalt sett är för svåra för döda på level 1 som en ensam djungelhjälte kommer då säga att någon annan leashar den, springer iväg därifrån och sen springer djungelhjälten då efter och slår ihjäl den och får den här vitala buffen. Om jag minns rätt så är det den blåa buffen man vill ha i början som heter plus health region eller något sånt där. Och det genererar mana. Ja, okej. Så vi kan se här att båda lagen gör det, att det var någon som leashade den här stora stenjäveln. Och det gav Silent Ted några extra vitala slag för att då kunna döda dem lättare och inte skadas lika mycket. För alltså, man vill ju inte bli jätteskadad av den första gubben som djungelhjälte. Och vi ser att Hjärta Jonte gör exakt samma grej här. Och kommer förhoppningsvis lyckas få honom, även om de där får man lyckas få in en snygg nuke där för att ta på honom. Så båda junglerserna har sina buffs nu. Och det är också en annorlunda sak. Jag menar, det finns inte i hon eller Dota heller med buffarna som man kan få från creeps. Och det är inte heller alls lika vanligt med junglers. Det känns som i princip varenda LOL-match man ser så är det någon som går i djungel. Ja, jag gillar just den tanken då. För det är lite mellan den här lömska och det är mycket information mellan lagen att
ja men nu är den som saknas han är och nu och det, bara för att försöka dra det till de här typ vanliga matcherna som folk, ja när man sitter och expo och försöker bli bra på det här spelet, är ju att du går ju alltid två uppe, en i mitten, två nere, i stort sett alltid. Du får aldrig se att någon överhuvudtaget tar blå buffen från början, inte när de är, ja, under level 30, orankade matcher. Ja, nej men det kan jag tänka mig. Det är lite som det är lite som i hon också, eller i Dota, liksom att man ja, det är helt andra strategier i competitive och i vanliga spel, och vilket är lite, alltså lite intressant, för att S2 som gör hon har valt att de balanserar spel väldigt mycket ut efter hur tävlingsspelarna har det och inte ut efter hur pubspelarna har det, vilket gör att det ganska, lite jätteofta, men relativt ofta blir väldigt väldigt obalanserat för mindre erfarna spelare. För att det finns hjältar, alltså exempelvis hjältar som är osynliga, vet man ju illa det att försöka hantera när man är ny spelare. Man vet inte riktigt hur man ska fungera med dem, man vet liksom inte riktigt hur man ska hantera någon man inte kan se. Medan mer erfaren spelare vet ju liksom, ja, men det är hur lätt som helst liksom, i Hon och Dota, jag vet inte hur det är i LoL, men där kan du bara köpa Sight Wards eller Dust, så kan du liksom se dem hur lätt som helst. Ja, okej. Det är lite tråkigt, för det, alltså det, jag gillar ju personligen det här spelet ganska mycket, och det, just det, det har varit väldigt enkelt att spela, och det var också min grabb som fick mig in och började spela det här. Men det, ja, det är en söt grafik och det är ändå ganska lätt att förstå, men det är ju som du säger, det finns den här nivån extra, liksom den här skillnivån som kräver så mycket mer kunskap om motsatta hjältar och ja, typ vilka är osynliga och så vidare. Det är inte lätt, det är ju en hel kunskap det där. Absolut, jag måste bara påpeka att offerta som ändå låg så pass mycket under i levelnivå gör ett väldigt bra jobb, minst den här i botten, att kontrollera EA's lane. Man ser att de måste spela väldigt aktivt, eller väldigt passivt menar jag, för att kunna klara sig när de ligger på ganska lågt HP. Här ser vi också någonting som är unikt till LoL, faktumet att båda lagen kan i vissa lägen då picka samma hjälte. Så att det är samma gubbe på båda sidor. Det kan man inte sidor. Göra, just det, man kan bara det kan välja, göra. Just det. Så det blir väldigt unikt när man ser samma gubbe mot varandra egentligen i lanen. Och nej, vi hade inte samma jungler, men det såg lite ut som det först. Men vi ser faktiskt junglen hoppa in här i mitten mot och för att mitt på läkaren. Och läkaren är riktigt risigt till att försöka komma undan, och han blir faktiskt, ja, relativt väldigt snabbt slaktad. Så bra jobbat där i junglen. Man ser att han kommer ut. Kan inte hear namnen helt perfekt här, men det är Fiora. Kommer ut där, lyckas hoppa på motståndaren och ta koll på honom ganska snabbt. Och det är faktiskt som sagt, alltså, det är nog annorlunda. Alltså, många säger att LoL är väldigt mycket långsammare, men å andra sidan så ser man ofta sådana saker hända relativt mycket snabbare i LoL. Alltså, nu ser vi att första killen blir 6 minuter in i spelet, vilket är ganska långsamt egentligen. Men om man tittar på proffsmatcher i LoL så ser man ofta väldigt, väldigt, väldigt snabb aggressivitet. Men du har rätt det där med det lilla pålagda lömska som du nämnde där med att djunglan. Alltså alla andra vet man alltid vem är på kartan om man säger så. De är ju max bort i några sekunder liksom när de går tillbaka till tornet för att få upp sitt HP igen. Men har man någon i djungeln så vet man aldrig riktigt var de är. Och de får ju också solo experience, vilket gör att de kan hålla sig uppe i samma, ja, i samma nivå. Ja. Vi har, på chatten får vi också här att om man kör draft, då kan man inte heller vara samma champions. Nej just det, som sagt det är bara i vissa spellägen. Så såklart i tävlingsspellägen så funkar det inte för samma champions. Det hade inte riktigt funkat om man kunde banna hjälte och sen kunde båda picka samma. Action top här, men det var bara lite harassment. Det är annan sak som är skillnad med LoL också, att det är många många mer hjältar som bygger på någon sorts energiprincip eller rageprincip än vad det är i hon eller LoL, eller Dota menar jag. Det finns ett fåtal heroes i hon och Dota som inte är lika mana-intensiva, eller som inte använder mana till sina spells utan som använder HP istället. Men det finns inget sånt här energisystem som det finns många hjältar i LoL. Där är det som, ja, men du ska hålla upp energi eller hålla ner energi eller göra ett combo eller något sånt, utan det finns bara i LoL. Så alltså, det är helt unika spel. Det är liksom, det går inte att förneka. Nej, precis. Så, det är därför lite fånigt när folk börjar med den här debatten, bara, vilket spel är bäst och lalala och sånt, utan det är liksom, det är inte aktuellt egentligen. För att det är liksom, det är så olika. Det är som att säga liksom, om vi jämför CS och BF3 liksom, för att man skjuter i båda spelen. Det där var faktiskt bra förklaring. Eller det var bra, vad heter det? Ja,
Analogy, vad det nu är på svenska. Ja, vad heter det? Det var bra... Jämförelse? Ja, jämförelse. Ja! Bra, där satt den. Nu tänker jag ta och tjuvlyssna lite på de andra kanalerna en liten stund. Så kommer jag tillbaka alldeles snart då. Absolut. Och de verkar inte säga någonting. Ni hör med publiken hemma där, men de hör mig inte här i kanalen. Men det verkar vara väldigt, väldigt tyst. Och som ni ser här borta, högst upp till höger, så har vi alltså ja, glada gubbar där. Så vi får höra vilka som pratar och vilka som inte pratar. Och där har vi Nautilus som gör den här yxan som är så förfärlig och drar till sig Graves. Och nästan att han får Graves med sig där faktiskt. Riktigt, riktigt illa där. Det var en metafor. Det var en metaforord vi sökte. Jocke hjälper mig här via telefonen och säger det är metaforordet vi ville ha. Inte jämförelse, precis. Offerta sig inte jättemycket nu, så jag tänker... Får du någon farm eller, Nicke? Akta vatten, akta vatten! Där hörde vi lite action. Gud, vad spännande! Jag gjorde nästan i brallan när jag hörde det. Men du ser, kolla. Du är sick! Jag brände allt för att försöka heala dig. Ja, jag brände också allt. Stäck sås allt. Och det är alltså offerta vi lyssnar. Offerta alltså de lila gubbarna här. Fan, mitt fel alltså. Jag såg dem, men jag vet inte riktigt. Akta mitten, Nico. Jag förstår inte varför de är så upprörda. Ja, det var ingen som dog. Jag tycker det är fett svårt att hålla koll på mappen när jag inte har någon skada. Så då måste man få ställa mig på lastitta. Fett irriterande. Jag har ulti upp igen. Oj, och nu kommer Warwick att kanske få smaka lite här. Frågan är, kan de hålla tillbaka honom eller kommer han att klara sig undan? Åh, nu får han lite understöd här av Hjärta Jonte som spelar. Vilken hjälte då? Jag har dålig koll på det. Ska se. Ja, Riven heter han. Eller, ja, vi säger Riven. Och där får de faktiskt en skall på Färta. Jag får göra kombo, jag kan ulta ner den. Oj, Färta som sagt har alltså level 1 gubbar och lyckas hålla tillbaka EA. Jag kommer nu med runor i konton. Helt fantastiskt. Nu hoppar jag över lite snart till EA. Tyvärr så bryts bilden när jag hoppar mellan kanalerna. Så att... få inte panik när bilden försvinner. Jag kommer bara hoppa till EA. Och så kommer vi lyssna på dem. Ja. När det inte händer någonting spännande. Förstås. För nu händer det alldeles för mycket. You're dead, bro. Okej, jag kommer hoppa på 3, 2... Kör. Jag går ner. Ja, okej. Overlayen är alltså dålig att ha just nu. Då kommer vi göra så här att vi kommer slå av overlayen. Och bilden kommer försvinna under 5 sekunder. Så håll kvar. Jag tar bort overlayen bara. Sådär. Och så byter jag kanal. Ja, Warwick is taking dragon. Jag kunde tydligen inte ta bort overlayen. Jag klickade bort overlayen, men det gav ingenting. Yeah, there was Shen. Och nu är I'll see if I can steal it. No, back off. Och nu är det EA vi lyssnar på. I'm just gonna poke. EA har alltså 2 stycken spelare som inte talar svenska. Oh, damn it. Oh. Och därför kör de allt på engelska. They're coming back a little too much. There are 4 guys there, so be careful. Ari is back here. Och som vi ser nu, de här i mitten. Oh shit, I saw flash before de that. De har ju en ständig kamp de här 2. Och ibland kommer djunglaren kommer in och hjälper till som sagt. Men oftast är det de här 2 som får battla ganska så mycket. I'm gonna leave it to you for a while, bro. Let's go back. Och det är mycket, mycket som händer här nere. Nu ska vi se. Jag kommer till. Nice. Jag vågar knappt prata. I have a lot of respect for this guy. He plays quite well. Undrar vad som sa det där. Och där åkte Graves. Did you start the timer, Tefe? Oh, did you take Dragon? No, they did. Start the timer when that happened, but... Ah, fan, jag missade när de tog det. Coming around for Ari. Okej, jag kommer byta. She's seeing me. Yeah. Jag kommer att byta tillbaks till Totally Moo. Och så vi kan få lite mer expertanalys än bara mig som säger oh shit, de fick honom. Nu är jag tillbaka med dig. Välkommen tillbaka.
Jag har suttit och tittat lite mer på hjältarna nu när vi väntat och märkte lite andra så här saker som är inspirerade av Dota slash hon. Som vi ser här till exempel Nautilus som han heter har exempelvis en liknande hook som Pudge i Dota eller Devour i hon har. När han tar tag i någon med sin stora ankar och drar sig till dem. Ja just det, och den är så obehaglig där. Och sen så har han också, vad är det? Titans Wrath här som är lite som Pudges Disease Cloud som jag helt har glömt vad heter, men när han då skadar alla runt sig dock i det här spelet då för en portion av hans HP men liknande mekanik så man ser att det är smått inspirerade av varandra men det verkar vara en hel del action här bort faktiskt. Ja verkligen, nu är alla fyra spelare det. Från offerta vi ser Figgar 27 blir på och det tror inte det finns mycket lag kan göra för honom så de märker att det är. Det är nog över för honom att försöka rädda resten av laget, men det var en bra kille från offerta. Och offerta gör faktiskt väldigt, väldigt bra ifrån sig. Ja, leder både i guld och i kills, så kan det ha varit en sneaky move där. Eller hur? Faktiskt, vi ser Jonta från offerta hoppa på draken, vilket är... Och nu kommer en stor monster och kommer se det här och... Ja, kan vara riktigt illa. Han verkar lägga ett attacker, men de bryr sig inte riktigt mycket. Det är lite för många medlemmar från offerta som är i närheten. Och vi ser Frisell då försöka putta bort honom och lyckas faktiskt. Så draken dör. Jag vet inte riktigt vad det innebär, men jag vet att det är bra att döda draken. Den här draken, den ger pengar. Och den andra draken som finns högre upp, ja, den ger en buff. Den ger en jättebuff till hela laget, va? Precis. Det är som sagt, jag körde 20 public games så då får man aldrig se folk döda Baron eller något liknande. Men jag har försökt följa LoL-scenen lite för att ha koll på alla tre spelen. Men det är svårt att följa scenen när det är både Dota, LoL och Hon. Det vill säga att det EA har övertagit det är att de har två torn borta nu för offerta. Men som ni har tjuvlyssnat på dem så sa faktiskt då en EA-medlem att han hade stor respekt för en av de här spelarna just eftersom de kör med level 1-konton och gör riktigt, riktigt bra. Så att det var kul att kunna lyssna. Det enda problemet är att när jag hoppar mellan kanalerna så försvinner spelet fram och tillbaka. Så det är inte riktigt värt att hoppa alldeles för mycket. Ja, illa. Hade det varit... Jag förstår inte varför det är så, för jag har det i windowed mode så att det är märkligt. Eller lite halvkonstigt. Är det en annan sorts? Ja. Jag gillar förresten riktigt mycket när hjälten Ahri har ganska mycket intressant mekanik. Hon kan dra in folk till sig. Lägger en ganska intressant nuke som är lite som Beastmasters yxor i Dota. När hon helt enkelt kastar en boll som både åker, eller som först åker fram och gör magic damage och sen åker tillbaka och gör true damage. Ja just det var hon som nu tog stor monster där i mitten. Ja det var riktigt tjusigt och så hann hon fly där exakt perfekt. Absolut och där kan man se att om hon lyckas hålla fienden i en rak linje så gör hon då väldigt väldigt mycket skada med sin boll. Plus att hon kan som sagt driva folk, hon missar den precis där sin charm så som den heter. Men då lyckas lägga en hel del skada på Silenthead och tvinga tillbaka honom. Även om han försöker ta en lätt kill på läkaren där. Så det är en ganska intressant hjälte. Det är som en blandning mellan... typ Beastmaster och Bane. Från Dota då. Eller Succubus och Tundra, så som det heter i hon. Så får vi lite hjälp från Shoop i chattet och säger att draken ger exakt 150 guld. Och, och att de här två buffmonstren brukar kallas för röd och blå helt enkelt. Yes. Och det är lite experthjälp i chatten faktiskt. Någon som faktiskt spelar spelet. Ja, precis. Han bara, vad fan jag vill prata? Hade det varit hon eller LoL eller Dota så hade det varit helt annan sak. Det hade jag kunnat börja prata om. Absolut, men nu är vi här för att det här är lite mer underhållningssyfte men även i utbildningssyfte om man säger så. Ja, det finns fler spelare ute faktiskt och LoL är ett fruktansvärt stort spel. Vilket, om man nu ska börja dra en försöka dra, och nu kommer Warwick att död och kolla nu, ajajaj, Fjorda kom bakifrån där och frågan är om han kan, han tar ner Fjorda. Alltså, offerta spelar ju riktigt bra just nu, kolla han tar alltså både Fjorda och kanske Riven, nej. Alltså, nära, men man ser att han har... tre stycken Doran Swing, vilket ger en hel del tankiness och en hel del regen.
Samtidigt som man har en Phage som också ger... Ja, det är också HP. Ja, just det. Så han kör helt enkelt på väldigt tank. Och sen så ser det ut som att han har någon inbyggd Life Leech. Kanske, möjligen. Det ser ut som det. Ja, han, ja precis. Han Warwick kör igång en Life Leech. En av hans, jag tror det kan, det, jag vet inte om det är hans ulti dock, men jag vet att han ska kunna göra mycket Life Leech. Ja, där. Infinite Rest, hans ulti, gör Life Leech en hel del. Så ja, han verkar vara ganska stark. Han är lite som Predator faktiskt, verkar som. Men här, han tjänar lite på att det är starka fiender och att han kan slå ner dem rejält. Och han börjar bli farlig, han börjar bli riktigt farlig. Han är level 13 här. Leder mot den han solade mot och har stannat i lanen väldigt länge. Och lyckas hålla sig där och farma bra. Ja, de har så, två level 13 också till och med offerta. Både Ari och Warwick är level 13. Och närmast är alltså, det är väl level 12 för EA. Så det kanske var lite så här. Det var definitivt mörkande. Och offerta är grymma. Ja, de spelar faktiskt riktigt bra. Speciellt som sagt eftersom de bad er att inte stänga av sina masters och sina runes inför matchen. Ja, så precis. Det var lite sneaky mode. Vi ser faktiskt läkaren hoppa på stormonster, men stormonster lyckas ta sig iväg med... Oj. Ja, han hoppar iväg lite bra, men läkaren är fortfarande på där. Snyggt jag det här. Stormonster ligger riktigt drisigt till. Lyckas få in båda sidorna av sin boll, men oj, jävlar vad stormonster vänder. Riktigt bra spelat. Han hade potential att nuka den jäken. Det där var riktigt svettigt alltså. Och nu hinner han fly hem där, kör en recall. Ja, det där var riktigt läckert. Nu, när man själv spelar, då står det, när man dör så får man meddelandet med exakt hur mycket skada man fick. Det hade jag velat se där. Absolut, för det var mycket skada på kort tid. Någonting som är värt att peka ut också för de som spelar Lodelot, eller Honelot här i chatten, är att man får mycket mindre guld från creepsen i LoL än man får i både Honor och Dota. Man säger, vanliga creeps verkar ge 19 guld där, vilket är mycket mycket mer, 25 guld för melee och 19 för range verkar som. Vilket är ungefär en tredjedel av man får i Dota och LoL, eller så många namn. Så 150 guld från draken till hela laget faktiskt en hel del. Ja, verkligen. Får man men man får pengar när man dödar fienderna också, eller hur? Ja. Kolla nu, Warwick, han är så tuff. Warwick, han går så rakt under tornet och slår så fortfarande håller livet uppe. Och jävlar, han går på feffalump här och nu är han gör sitt bästa. Ja, alltså jag vet inte riktigt om det är en smart idé. Nej, det känns dumt faktiskt. Att dyka torn i LoL är inte alls lika smart idé som det kan vara i Honor eller Dota, då är det mycket lättare. För torn skadar rejält mycket i LoL. Oh ja, verkligen. De är inte snälla. Jag menar, jag såg... Ja, nu är det EA som tog raken bara. Ja, det var det. Så det var bra jobbat av EA däremot. Det var en EA-snubbe där, Nautilus, fick betala med sitt liv. Så åtminstone en bra trade-off där för offerta. Ja, det håller jag med om. Nu ser vi Frisell hoppa på stormonster här. Gör sitt bästa för att skada honom så mycket han kan. Men Friggan kommer in bakifrån och lägger dit någon sorts smoke-grej som verkar hjälpa till en hel del. Jag tror den slower. Motståndare, vi ser dem. Offerta försöker jaga efter här, men lyckas inte ta i fatt. Men ja, de lyckas i alla fall ta en kill och jaga bort dem för draken, så de hämnar sig i alla fall. Och det är någonting man alltid ska försöka göra. Men det är som sagt, jag tittade på en scrim med Fnatic's lag i LoL med min, så då vet jag Shushay, som är en riktigt känd spelare, dog en eller två gånger till torn, vilket är, hade varit skrattretande när det varit honom eller LoL, eller honom eller Dota. Men det är tydligen acceptabelt i LoL, för att tornen är mer än farliga. Ja, god jul. Du kan inte vara nära i någon sekund, så har man inte på halva livet. Men du ser, nu tog offerta sån stor potta. De tog två EA-spelare. Eller tre? Nej, två EA-spelare tog de där. Riktigt, riktigt bra. Och förlorade absolut ingenting där. Och la en del tryck på tornet också. Ja, verkligen. Och samtidigt så har ju Fnatic Jonte längst upp, level 15 nu, mot Silent Hills level 12. Oj, sitter bara och farmar den här lanen hur länge han vill. Han har inga problem med det. Nej, jag byter lite snabbt till EA:s kanal. För nu, det var tydligen, när man körde Spectator Mode, då sket det när jag körde Borderless. Då körde den fullscreen då, så nu tog jag bort det, så nu kan jag byta utan problem. Så jag ska gå över en liten stund bara och tjuvlyssna nu när de börjar få lite... De måste ha lite panik när offerta har en sån här tryck på dem, tycker jag. Absolut. I need to go.
Yeah, we need someone in mid as well. Yeah, I'll go there. Bye. Warwick's heading there, careful. Warwick's incoming here. Och det är alltså Silent Ted, heter faktiskt samma sak på Mumble. Tyvärr så ser ni bara... Oh, so close! Oj. All right, we need to start sticking together, I think. Nu kommer Warwick att flyga. And Ari. De vill verkligen få kill på Warwick här. De vill inte ha någon levande. Men Warwick är riktigt duktig och hinner smyga iväg. Och det som chatten säger, de har riktigt svårt att se hur EA ska kunna vända den matchen. Så 3-8 kills. Vi ser att offerta har... Nice, bro. Nicely done. Och det enda som EA har för sig... Green. De har förstört 3 torn. Och offerta har inte förstört någon ännu. How does our jungle look? Not good. They taking our red, or... That us? I guess so. No, they may have. They also picked up the only big wraith in the wraith camp for that gold. Yeah, it's kind of cool. Leave a small one so it doesn't respawn. Dragon boys, dragon. Press need to gather up a dragon. Yep, I'm heading there. Med sina riktiga konton. If we do, Warwick will get our top tower. En massa level 1 konton. Should I stay at top tower then? I don't know. I mean, he can. Nu kommer offerta att trycka på här och den här tornet kommer att falla nu. Det är ingen tvekan om saken. You're Shannon coming. Och, nej, jo, tornet kommer att falla. Oj, oj, oj. Nu får vi höra vad EA säger. Focus Graves. Åh, det händer mycket nu. Yeah, I'm dead. Yep. Why did my... Oh... Okay, guys, this ain't good. We need to put it together. They have a significant advantage. Det ser riktigt mörkt ut för EA nu, alltså. I don't think we can do that. No, we can. They're much faster, deal much more damage, and are much tankier. And are much all over the place. Good summary, mate. Kolla Warwick. Han kommer nästan kunna ta det tornet själv. Men Fiora kommer här och ska försöka stoppa Warwick. Work it. Nej, kolla, han fortsätter att ta tornet. Han är så hänsynslös och ingen respekt för sina motståndare. We turn much worse games than this. I mean, I don't think this is totally over. I mean, just the fact that they went like triple Dorans, everyone went triple Dorans so early on is very, very early strong team. And if we just continue farming and play defensively and don't give away many more kills, we should be able to take it in the late game. Kolla lagkaptenen, stor monster, peppar upp sitt lag. Det där gillar jag. Yeah, no, I've got a hold there. Mycket snyggt där av stor monster att verkligen dra. We have Warwick and Soraka mid. En moralisk tal där, peppa upp sina lagmedlemmar. No, it's clear minions. Can we take Warwick? Men offerta, level 18. Alltså, de rensar verkligen. Helt sjukt. Nu lyssnar vi lite på offerta. Nej, såklart! Jag kommer att tånta, jag kommer att tånta. Jag har inte ledsen, Eva! Det är så jävla kul att höra de här killarna ändå. Kolla så jävla. Alltid dog! Nej! Vi tar Baron bara, kom. Vi tar Baron bara. Han dog igen. Jonte, du får ta... Baron. Ja, vi ser ju här verkligen faktiskt att minionkillsen för offerta är så sjuk hög jämfört med EAs minionkillsar. Vi ser Warwick alltså, det är 215. Finns en förklaring varför han är level 17 och ingen annan i EA är överhuvudtaget i närheten. Level 15 är det närmaste vi har. Och nu tänker jag hoppa tillbaka till Totally Moon. Lagom till tid när de ska ta den här draken. Nu är jag tillbaka med dig. Välkommen tillbaka, så det lät det från EAs sida. Ah, det är helt fantastiskt. Alltså, offerta, de sitter och det är som att sitta hemma i LAN hos kompisarna när man var liten. Oj, vänta, nu är det en stor fight här. Oh, jävlar, jag har verkligen svårt för Steven som kommer ut på topp, men det verkar som Jonte är stenhård. Det var ju hur mycket skada som helst, han bara
Jävlar vad han har blivit stark. Han stod där i mitten, tog all skada i hela världen. Han har byggt flera tanky items. Och vi ser faktiskt 4 spelare kommer gå ner här. För EA bytes mot 0 spelare från offerta. Det är nästan en ace det där. Och det var det jag hade behövt göra på offerta. Absolut, jag skulle prata när jag tittade lite mer på vad heter han? Warwick skills. Ja. Och jävlar vad han kan bli stark. Han bygger helt enkelt på mycket procentbaserade grejer, vilket är bra tecken på en carry. Speciellt då han har en skill som kan göra instagöra 20% av fiendens HP i skada. Så även om de har riktigt mycket HP så ligger de risigt till mot honom. Vi ser hur det är helt galet. Han har 3328 HP och bara så mycket armor, så mycket magic armor, samtidigt som man gör galet mycket skada och har lifesteal. Det blir inte lätt för EA att ta ner honom. Nej, det blir det. Och, och just med läget i EA-lägret var just att lagkaptenen stor monster hade verkligen sån här inspirational speak, och han verkligen försökte få upp sina lagmedlemmar och man, det är lugnt killar, vi har vänt värre än det här, och vi har verkligen det här, du vet, i krigszonen. Men det kommer inte räcka, tror jag. Och Offerta har den här. Ja, alltså med den här riktigt farmer worken så tror jag det blir riktigt svårt för EA att ta igen. Vi ser honom bara står där och gör så galet mycket skada. Figge går ner riktigt snabbt, inga problem. Vi ser Jatta Jonte på ett rampage här, vilket i antagligen betyder något annat i LoL än vad jag gör i de andra två spelen. Ja, de har ju men, det är lite såhär Unreal Tournament-känsla, du vet. De har typ såhär, det blir ju såhär godlike och... Ja. Nej, jag vet bara, alltså det brukar ju vara... Ja, liksom... Ja, men monster kill, det är så där många kills och bla bla bla. Jag vet inte hur många rampage här, men det är antagligen jag vet att någon i chatten kommer kunna säga det, så jag kan... Det är 4. Okej, det är 4. Kunde ju lista ut genom smart matematik för att han har dödat 4 och dött 0 gånger. Ja, då så. Och här ser vi att de utan problem döda Baron, och det här kan antagligen vara slutet för EA. Om EA inte lyckas ta en helt galet bra fight nu, så är det för om vi ser Silent Ted blir plockad riktigt, riktigt snabbt. Och jag tvekar på att EA har mycket av en chans. Jonte tar dem mot en hel del skada nu. Men hans lag kommer in i hjälp och de bara hoppar in och vänder utan problem. Helt fantastiskt. Det är så imponerande på faktan. Kan faktiskt hända att han dör. Där dog han! Ja! Feffalump lyckas få ner Jonte där. Så en liten bra seger. En liten seger. Men det är 13 000 guld under. Och du ser på minion count. Kolla på hur många minions som Offerta har i jämförelse med EA. Det är alltså så många fler. Det är mer än 3 gånger antalet minions som har dödat. Så att... Jag försöker hitta vart det finns. I den mittenrutan så har du typ massa statistik där. Och så är det som en liten blå gubbe. Eller en lila gubbe menar jag. Så är det minions kiss. Ja. Jaha, jag tror det fanns ett total. Okej, men det ser jag. Men det är helt galet. Man ser hur mycket de har farmat. Det är bara leta efter de höga siffrorna så ser man vad minus kille. I alla fall ja, för det är helt galet. Nej, men det ligger risigt till för EA just nu. Ja, jag är så imponerad. Så tänk alltså, Offerta har alltså 4 stycken level 1 gubbar. En level 27 gubbe bara. Och de tar det här. Antingen så underskattade EA dem något fruktansvärt. Eller så är Offerta så sjukt bra. Alltså Offerta spelare, det är riktigt bra. Jag menar, de dominerade i lane som de hade en free from work top. De hade en relativt stabil mid. Så de lyckades ganska bra. De spelade riktigt bra. Och jag vet inte om de genom picks på EA underskattar dem. För jag kan inte riktigt säga vilka som är de starkaste picksen här. Men det verkar ju som om de lyckas få igenom sin strategi. Väldigt bra från Offertas sida. Oh ja. Jag menar, ett exempel är ju bara liksom att eftersom de inte har alla summoner-spels upplåsta så hade ju Offertas jungler. Han hade ju inte Smite, tror jag ni heter. Ja, Smite som är liksom nummer 1 jungle-skillen som hjälper för junglet, som man kan i princip bränna i jungle creep direkt. Vilket EA såklart hade, men det behövde han inte. Han klarade sig bra ändå. Och nu ser vi ännu en gång Jonte hoppa in här, den här gången på Figge. Figge tar en hel del skada, Jonte gör så
pinsamt mycket skada på så kort tid. Figgis ser ut och nästan dör, men dör inte riktigt, lyckas faktiskt ta sig iväg sista sekunden. Men nu kommer Warga ta honom ändå. Oj, vilken snygg flash det där var. Och där har vi skillnad mellan level 30 konto och level 1 konto. Figgis gör sitt bästa för att ta sig iväg, men Jonte får inte jaga. Och där har vi en dödliga, lyckas ta honom ändå. Dyker genom två torn, han bryr sig inte. Nu ser vi Jonte hoppa på Figgan 27 istället. Jag är pinsamt mycket skadad mot honom också. Han står faktiskt och får ett stryk från ett torn här, så frågan om hans lifestyle kommer att räcka. Men han lyckas faktiskt ta sig iväg sista sekunden innan tornet får in de där två sista slagen. Och Jonte gör sitt bästa för att ta sig iväg, lyckas lifestyle lite från ett creep där och ta sig iväg bort tillbaka till sin bas. Så ännu en gång riktigt bra spelat från hela offerta laget. Och vi ser att de har riktigt bra support där med Soraka också, som står 0-0-10. I princip har tagit något creep kill och bara har degat, inte dött en enda gång och bara hjälpt till hela kill. Så alltså, stora props till offerta här för man upp, men lite sneaky där med konton. Jag lovar att de har riktiga höglevelkonton. Ja, herregud, jo, nej, men de har inte sagt någonting annat. Det var de hade på den andra servern, det finns ju två Europa-server. Jaha. Ja, okay. Det är inga, nej, så mycket har de inte mörkat. Okej, men det kan ju inte jag veta. Okej, men det finns två Europa-server alltså. Ja, tyvärr så gör det, det är jättedumt. Det är West och sen är det North och East är den, och sen West är den andra. Huh. Känns ju jättenöjt. Vi ser ännu en gång John toppa in här i mitten av motståndarlaget. Inga problem för honom, han klarar sig ganska bra. Men där kommer han tyvärr dö i slutet. Han överskattar sin förmåga lite mycket. Och vi ser faktiskt EA göra en relativt bra vändning i team. För att han lyckas inte förlora en enda och lyckas ta ner både John och Sarako. Och läkaren kan ha lite trubbel med att överleva här. Figgar sitt bästa för att ta ner honom. Men han vägrar att ge upp så lätt. Men där kommer han antagligen då. Han gör sitt bästa för att komma undan, han gör ganska han bra. Han kommer klara det, tror jag. Han lyckas putta undan det hela motståndarlaget. Pfefferklump jagar efter honom så bra han kan. Det här kan faktiskt vara en vändning från läkaren. Läkaren gör sitt bästa för att ta ner Pfefferklump. Pfefferklump är så nära på att dö. Men nej, det kommer inte göra. Stormonster kommer in och gör så mycket skada tillsammans med Figgar 27 så att han till slut dör. Ja, det där behövde EA, men nu frågan är ju, absolut. Det är ju så sent. Kan det verkligen ge så mycket? Nu är det snart 20 000 skillnad i guld och ja... 8-22 i kills. Aj. Och jag vet, jag hör från chattet nu att EA hade faktiskt velat banna Soraka. Ja, okej. Hon verkar vara en relativt stark supporthjälte så. Vi ser faktiskt EA ta draken här igen, så bra jobbat från dem. Silted gör sitt bästa för att göra någon skada på motståndaren, men vi ser att Fizell och Hjärta Jonte lyckas bara ta ner honom utan problem, så ännu en gång backar de där. Och det verkar som Fnatic Jonte vill att Naturlius ska dö relativt mycket. Men han verkar vara relativt tankig, så han klarar sig nog ganska bra, Hjärta Jonte. Han borde kunna hinna. Nej. Snyggt inåt där. För att vänta. Nu är Stormonster en helhet, men Stormonster kommer dö också. Pfefferklump gör sitt bästa för att göra någon skillnad, men jävlar vad Frisell gör skada. Det är helt pinsamt. Ett skott till och där får han en kill. Legendarisk är den satan. 12-1-4 han. Jag menar, vi har pratat om Jonte hela gamet, men herregud vad han gör skada. Ja, det är... ja, man kan inte annat än att ge offerten enorm eloge för det här. Som sagt, level 1 gubbar. Och det är inte så att EA är bara några klåpar heller. Det är riktigt duktiga spelare här. Som sagt, jag tror att det var underskattning. Alltså, det måste det vara. Måste vara underskattning, absolut. De spelade lite för avslappnat och tänkte att de hade liksom ett större övertag än de hade via runor och masteries, men... Och där kommer GG faktiskt. Ha! Så bra spelat av offerta där, ta sig igenom. Jag skämtar lite så att de blir knasägda och det verkar som det är en riktigt vänlig attityd mellan båda företagen, så det är alltid kul att se. Men alltså, offerta vann StarCraft 2-finalen och nu vinner alltså offerta även den här showmatchen i LoL mot EA. Figgar 27 hade helt rätt i det där, det skulle kört hot. Det har varit en helt annan grej alltså. Men, riktigt bra spelat, riktigt kul faktiskt att se en så pass actionfylld LoL-match. Det var faktiskt riktigt mycket. Ja, väl spelat verkligen. Figgar lyckas få en double kill där. Fnatic Jonte mitt inne tillsammans med Hjärta Jonte gör sitt bästa för att gå på Silent Hill. Han kommer dö. Pfefferklump ligger, ja, han ligger risigt till. Jag vet inte, gör en hel del tornskala på Hjärta Jonte. Han kan faktiskt dö om han inte lyckas ta sig ut, men han lyckas ta sig ut sista sekunden där. Ett tornslag till så hade han varit, ja, relativt inte levande.
Ja, det, så, det var ju faktiskt en offensiv GG. Det var Offerta som drog med GG först. Ja, det var Soraka som drog med GG först. Ja. Och nu men kommer... om det är så väl attityd mellan lagen så... Ja. Så brukar det inte spela någon roll. Jag menar, det brukar inte vara så jätteuppskattat när det är ja, mindre lyckliga lag som kör mot varandra och motståndarlaget säger GG först. Men ja, om det ändå är väl i match så, så är det inte så illa. Så jävligt kul att se faktiskt. Ja, det var riktigt fantastiskt kul faktiskt. Oj, oj. Nu ska jag hoppa in. Nu kan vi egentligen allihopa hoppa in i samma. Och där kraschade League of Legends för mig. Hade det varit hon? Hade den också kraschat säkert, för det är min dator. But our initiator was also the semi support. Yeah. It's a good initiator. I mean, I think the valid point that we didn't have support, but. And if you're playing, just out of curiosity, what are you running? Like defense mainly, or. Mean me? Yeah. Yeah, it's all defense. Okay. It's Merc Treads, Glacial Shroud, Giant's Belt, Negatron Cloak, Hardgold. No, I mean Masteries. Masteries, yes, tanky. Yeah, I think that's... if we have a support, we need them to have the support. Because you lose out a little on the gold and the experience without having the last hits, etc. I'm not losing any experience as far as I know. And that's gold true. Is covered by the items. Yeah, no, we have. I mean, the plan was, of course, to ban out Soraka because she is so annoying against aggressive lanes like ours is. So yeah, but I mean, we have a support. Nautilus may not be as good of a support as Soraka or Sona, but it works, I think. Yeah, we won the lane, so I'm pretty happy with that. Yeah, yeah. We end up with two tanks. Huh? We end up with two tanks in this situation because solo top is a tank and then the support in bottom is also a tank. That's fine. Yeah, that's all good. Serving. Guys, I think we know that this team comp can work. We've played it before. I think in my case, in top, he got me with just skilled. He was just juking around my tower, taking tower hits, knowing exactly when he could go out and go in. Yeah. Yeah, it's like we've mentioned before. We do handle ourselves well when it comes to the laning phase, the pure early game, where we make sure that we not lose our towers and do stupid things like that. We can handle that. But then as we moved into mid game and team-oriented ganks, good... You know, dives, map control comes into play. We are nowhere near their quality. That's the whole thing. And while that happened, we did have a 3-0 tower lead, which was really, really good. I was super proud that we could do that. But when they started racking up the kills, yeah, and feeding Graves and Warwick, and Ahri was fortunately quite shut down. She didn't. I mean, she got huge amounts of creep score. She has almost 12,000, which is good for her. So she has a nice build, but she didn't get too many kills. But if you just look at the work that was done by Soraka, Shen, Graves, and Warwick, the way they moved around and yeah, and just completely dominated that kind of macro game. Where they just picked a target and killed it. I mean, I was chased down by them 3 times. Yeah. Where I but both I flashed and anchored my way across the map. Give credit to them for being able to bring out their game even without the flash, summoner heals and stuff. So that was awesome. Yeah. Liked so it. Still had fun. We were really good in lane in the early game. We did really great, and our team comp and our runes helped us. Of course, since we had a strong setup and stronger characters due to the runes, and we got a 3-0 lead on the towers, and then it moved into mid game. The thing is, and that was it.
No, normally mid-game and late-game is where we've historically been strongest. Well, not mid-game. No. Late-game works for us, but no mid-game with map control, we're pretty poor. I think mid-game is definitely our worst part of the game. Usually we have a good start in the early game and the laning phase, and then as we move into the mid-game, it feels like we're almost always forced into it by, oh shit, they're getting too strong, we need to start team fighting and stuff. And then... Så där, då går jag ur kanalen lite snabbt där. Och ja, tackar för ni som har kollat på den här härliga matchen. Det var fruktansvärt oväntat. Det var grymt helt enkelt av offert att ta den här matchen mot EA. Level 1 gubbar alltså, förutom ett konto. Och det var inte det kontot som bar upp laget. Det var mycket Warwick och den här Soraka. Soraka, jag kommer inte ihåg hon hette nu. Men riktigt kul. Och vi kommer ha betydligt fler LoL-matcher. Och speciellt när vi har fin publik som vi har nu. Och såna här roliga matcher. Så tack så jättemycket för att ni har varit med oss här ikväll. Och kom ihåg att ni kommer tillbaka på onsdagarna klockan 7. Så kör vi StarCraft 2 AVGL. Och det är alltså 38 000 kronor som står på spel. Och så ja, försöker vi hitta på lite roliga saker. Som League of Legends match. Och sen har vi även en tittarpris. Där spelarna kommer att få en timmes coachande av masterspelare. Som vi då kommer streama också. Så det blir riktigt kul det med. Och precis som Astral Work säger, knattarna kunde vi slira. Offerta spelade riktigt grymt och faktiskt stor respekt. Offerta är jag 2-0 i StarCraft 2 och i League of